Sådär. Ja, jag kommer att tala om den högre utbildningen, universitets- och högskolesektorn. Och det är ju inte något märkligt i det. Det är ganska naturligt att man gör det i det här sammanhanget. För finns det något område där tendensen att använda mycket engelska är stark, så är det den högre utbildningen. Det kanske är det område i samhället där den här tendensen är allra starkast, skulle jag vilja säga. Och det jag kommer säga är upplagt så här, att jag ska först redovisa lite resultat. Jag har kallat det ett punktnedslag, för det är en ganska begränsad undersökning, men jag tror inte att den ger någon direkt felaktig bild av situationen. Sen så ska jag gå in på någonting jag kallar för engelskspråkiga kurser, frågetecken, nämligen är de så engelskspråkiga alla gånger, de kurser som ges på engelska vid svenska universitet och högskolor. Sen kommer en liten profetia som är att det kommer att bli mer engelska. Och sen så kommer jag att tala några saker om det här med att vi behöver åtgärder på det här området. Om vi börjar då med det här första, så tänkte jag alltså redovisa lite resultat från en undersökning som jag genomförde vid Uppsala universitet för några år sedan. Vad jag gjorde det var att jag skickade ut en enkät till alla studierektorer vid universitetet med frågor om språkförhållanden i olika sammanhang. Jag kommer att redovisa resultaten från det här fakultetsvis. Det är alltså inte för enskilda institutioner, utan uppdelat fakultetsvis. Och jag kan väl på en gång säga också att historisk-filosofiska fakulteten är tyvärr inte med. För jag fick så få svar ifrån dem att det inte riktigt var meningsfullt att kvantifiera dem. Och det är tråkigt. Men jag tror inte att det hade förändrat bilden väsentligt. Och jag vill också säga att det intressanta här är inte de exakta siffrorna, de exakta procentsiffrorna så som jag kommer att redovisa, utan de tendenser man kan utläsa. Och även om det här är en undersökning som begränsat till Uppsala, så tror jag att den ger en ganska god bild av situationen vid åtminstone många andra universitet och högskolor i Sverige. Speciellt de lite större forskningsintensiva universiteten. Jag tror inte att bilden skiljer sig särskilt mycket från den som jag kommer att redovisa nu. Om vi börjar med undervisning. De fick frågan om vilket språk undervisar ni på. Så fick jag den här bilden. GU står för grundutbildning och FU står för forskarutbildning. Då kan man ju se att det är lite mer engelska på forskarutbildningen. Speciellt inom den teknisk-naturvetenskapliga fakulteten, där man redovisar upp till 80% undervisning på engelska. I övrigt är skillnaden inte så stora. Utan det är så att man ligger ungefär på lite någonstans 30-40% i några fall och lite mindre i andra. Så att teknik, naturvetenskap skiljer ut sig speciellt genom sin stora undervisning på engelska. Och så finns det alltså undervisning på engelska på alla nivåer, men inte i lika stor utsträckning. Går vi över till seminarier och liknande på engelska. Det är då kanske lite oklart vad man menar med seminarier, men man kan väl här tänka sig tillfällen att diskutera forskning och presentera egna resultat och sådana saker, så kan man se att den här bilden, att det är mer på forskarutbildningssidan eller på forskningssidan än inom grundutbildningen, den står kvar. Det har blivit lite mer engelska i många fall, och speciellt är det den medicinska fakulteten som har väldigt mycket engelska inom på forskningssidan där. Och sen är det betydligt mindre inom de andra fakulteterna, så att det är medicin och farma SI och teknik och naturvetenskap som har riktigt mycket av detta. Och bilden för grundutbildningen är att det är speciellt inom teknik och naturvetenskap. Sen kan man säga att den lite rödbruna stapeln, det är språkvetenskapliga fakulteten. Det är lite felaktigt med siffrorna där, därför att det finns bara 4 institutioner vid språkvetenskapliga fakulteten. En av dem är den engelska institutionen, där bedriver man fullt naturligt all verksamhet på engelska, så att den får lite större genomslag där än vad man kanske skulle, man får ta hänsyn till det helt enkelt. Går vi över till vad man läser, kurslitteratur på engelska, så kan vi se att det är väldigt mycket kurslitteratur, både på grundutbildningen och inom på forskningssidan. Inom i stort sett alla fakulteter, det är egentligen inom juridiken som man läser kurslitteratur på svenska, och även till någon del inom samhällsvetenskapliga fakulteten. Annars är det alltså redan inom grundutbildningen uppåt 90% litteratur på engelska inom medicin och teknik, naturvetenskap. Och de andra ligger alltså där för 40-50%
Går vi över till forskningen så har vi 100% som ni ser inom medicin och över 90% när det gäller teknik och naturvetenskap. De andra ligger sådär 60-70% utom juridiken då, som har 35% litteratur på svenska, på engelska. Så väldigt mycket engelskspråkig kurslitteratur på alla nivåer kan man väl säga. Och går vi sen över till vad man skriver på själv, publikationer på engelska, så jag har delat upp det i fyra grupper. För det första, något som jag kallar för CD, det är uppsatser, C- och D-uppsatser, examensarbeten och liknande, sånt som man gör ungefär i slutet av grundutbildningen. Och där ser vi att det är rätt mycket engelska där också, speciellt då inom teknik och naturvetenskap, där över 90% av sådana arbeten är på engelska. De andra är det betydligt mindre faktiskt, men det förekommer ju, ni ser, inom medicin, åtminstone 40%. Går vi över till vad man skriver avhandlingar på, så är det mer engelska igen, och speciellt inom medicin och teknik och naturvetenskap, där de två senare då har nästan 100% avhandlingar på engelska. Artiklar, det är forskningsartiklar och sånt där som man publicerar, återigen mycket engelska, speciellt inom medicin och naturvetenskap. Och sen har vi papers, det är sånt, där, sånt som bygger på konferensföredrag och liknande, där vi har återigen i stort sett samma bild, alltså väldigt mycket inom medicin och teknik, naturvetenskap, men höga värden för alla de här. Så ska man försöka sammanfatta det här, så blir det väl att det är mer engelska inom på forskningssidan än det inom grundutbildningen. Det är mer engelska i skrift än i tal. Det är mest engelska inom den tekniska naturvetenskapliga fakulteten och den medicinska farmaceutiska. Och det har jag inte varit inne på, men det kan vara intressant att lägga märke till det, att andra språk än engelska, det förekommer överhuvudtaget inte vid våra institutioner, utom på språkinstitutionerna. Man till exempel på, ja, inom ryska så använder man en del ryska och så vidare. Det är inte så konstigt, men det är där det finns. Alltså tyska använder man inte i ett svenskt universitet, utom på den institutionen motsvarande där man undervisar i tyska. Ja. Det här tror jag de flesta här inne är rätt väl orienterade om, men jag skulle säga att det är viktigt att inse att det här inte är någon oproblematisk situation. För det första så finns det, skulle jag säga, en tydlig tendens till domänförluster, och då, med domänförluster menar jag i det här fallet att man har svårigheter att på ett rättvisande och nyanserat sätt diskutera sitt ämne på svenska inom en del fält, helt enkelt därför att man inte har de fackspråk, de språkliga resurser som behövs, terminologi till exempel. Jag tror också man kan sätta stora frågetecken när det gäller effektiviteten i detta. Hur fungerar det? Är det verkligen så att den här undervisningen som bedrivs på engelska till exempel blir så, ger de resultat som vi skulle vilja att den ger? Ungefär den problematik som Olle redovisar för gymnasiet tror jag vi kan hitta på universitetet i ganska stor utsträckning. Sen kan man sätta ett frågetecken när det gäller demokrati i det här sammanhanget också. Om våra universitet och högskolor är väldigt engelskspråkiga öar i ett övrigt ganska svenskspråkigt samhälle, så är det ju till men för möjligheten till insyn i vad man sysslar med inom forskarvärlden, möjligheten att diskutera detta och också kritiskt, och också möjligheten att föra det här, den nya kunskapen och de nya insikterna ut i samhället genom till exempel populärvetenskaplig verksamhet, men också annat. Man kan säga att omsätta den här kunskapen i kommersiella termer till exempel, tror jag det blir svårt att göra om vi inte har ett möjlighet att göra det på det som ändå är landets huvudspråk, svenska. Och jag skulle också säga att man kan sätta ett frågetecken för det här från utgångspunkten språklig mångfald. Om vi vill att världen ska ha många starka och vitala språk, och det tror jag de flesta är ganska överens om att det är på det sättet, så är en av de saker som vi kan göra att se till att svenskan är så starkt och vitalt som möjligt. Och en viktig aspekt av detta är att hålla språket multifunktionellt, att det ska kunna användas inom så många sektorer som möjligt. Och här skulle jag säga att det är ganska tydliga exempel på att vi faktiskt håller på att tappa lite grann av detta.